taping. Joseph is 6 months old today. Yeah. Hej gubben! Är du ett halvår idag? Är du 6 månader idag? Gubben? Vad har vi den där lilla tanden? Va? Vad har vi lilla tanden i munnen? Vad har vi lilla tanden? Vad har vi lilla tanden? Vad har vi lilla tanden? Lilla gubben! Hej! Vad gör du? Snuttar du på läppen? Gubben! Hej gubben! Vad gör du? De här lilla händerna då? Eller fötterna med det? Vad är fötterna? Kan du sparka fötterna? Kan du sparka på fötterna? Kan du bita i tån? Kan du det? Ta upp foten. Titta, titta. Foten, fossingen. Fossingen, titta. Fossingen. Hej gubben. Hej gubben. Springer trittlig. Hej då, hej då. Hej då, hej då. Hej då gubben. Hej då gubben. Hej då gubben. Hej då. Hej då gubben. Vad har du lilla tanden? Vad har du lilla tanden? Vad har du lilla tanden? Bara snuttar på tanden tror jag. Hej då, gubben. Pussunge. Pussunge. Vad säger du? Vad säger du? Vad säger du? Vad säger du gubben? Vad säger du? Hej då. Det är TV:n som är på så högt. Okej. Okay.